Tjänare, Stefan här. Varmt välkommen till en film som handlar om motorrenovering. En film som jag har gjort tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och i den här filmen så ska vi prata om motorrenovering och vad man bör tänka på vid utförandet. Och den gäller ju då motorer i allmänhet. Men vi behöver ju någonting att visa det på. Så därför har jag plockat fram här en BM D42. Och det är då en 4-cylindrig dieselmotor på 4,2 liter. Sitter i bland annat BM 650. Ja, vid renoveringen utav en traktormotor, säg vilken som helst, så är ju det viktiga ett gott slutresultat. Och det uppnår du inte enbart genom att hålla dig med bra reservdelar. Du måste ju även ha ett motorblock som är i gott skick. Och sedan gäller det att man ställer sig frågan: vad föranleder renoveringen? Varför man har valt att renovera motorn? Det kan ha att göra med ett normalt slitage. Det kan ha att göra med ett haveri. Och det kan vara en kombination. Men oavsett så behövs det att man plockar isär motorn först och går igenom motorblocket och kontrollerar att det inte är något fel på det. Om vi tittar på det här blocket så ser vi ett antal sprickor här innanför insprutningspumpen. Och det här är ju då en frostskada. Det har ju att göra med att det har varit för lite glykol i maskin. Och när temperaturen ute har sjunkit, då har det bildats is i kylsystemet. Och is expanderar ju, vilket har gjort att det har tryckt sönder motorblocket. Andra typer av frostskador är att det kan gå inåt, in i kanaler. Foderväggar kan spricka i lösa foder och så vidare. Det gäller att kontrollera riktigt noga skicket. Och vad gäller svetsning utav sprickor så är det ingenting som jag kan rekommendera. Dels beror det förstås på vart spricka sitter någonstans. Men då ett motorblock arbetar under stora temperaturskillnader så är det lätt att det spricker upp igen. Eller att vid svetsningen motorblocket ändrar form. Ja. Och om vi pratar om ett haveri, då har vi ju oljekanaler och annat som man måste kolla igenom riktigt noga. Blåsa rent och kolla så att det inte har hamnat skrot där. För då får man stora problem. Då spelar det ingen roll att du sätter i nya saker i motorn. Den blir ändå inte bra. Vi ska ta och titta in i motorn och vi börjar underifrån. Ja, på den här motorn så har vi längst ner oljepumpen. Vilken är väldigt viktig att man kontrollerar vid en motorrenovering. Och att man även kollar kanaler och eventuella tätningar så att allt är okej. Och har man haft problem med ett haveri, då är det av yttersta vikt att man blåser ren kanaler. Det tycker jag man ska göra i vilket fall. Men särskilt om man har haft ett haveri inne i motorn. Så att det är rent och att oljekanalerna är fri. För gör man inte det, då är det av största sannolikhet att man får problem längre fram. Innanför oljepumpen så sitter då vevaxeln med tillhörande ram och vevlager. Och det som händer med tiden, det är att de här lagringarna blir sliten. Och när de blir sliten, då blir mellanrummet mellan vevaxeln och lagret för stort. Vilket gör att oljan smiter ut lättare, vilket medför ett lägre oljetryck.
Och det är ju så här att även vevaxeln kan ju slitas. Och det man får göra då, det är att man lämnar den till motorfirma. Så slipar de om axeln så att det blir nya fina lagerlägen. Och då behöver man använda sig av någonting som kallas överdimensionslager. En tjockare lagerskål som gör att det passar bra mot vevaxeln. Och för att ta reda på om du har en slipad vevaxel vid renoveringen, någonting som kan ha skett tidigare, då kan du behöva mäta axeln så att du är säker. En annan bra sak att göra, det är att man mäter lagerskålens tjocklek. Och det tycker jag man kan göra även när man får hem de nya och jämföra. Så man är säker på att man får rätt. Och om vi tittar på lager så har vi här då ett vevlager. Och plockar jag ur det ur överfallet så tar jag och jämför med det andra, det nya. Och då kontrollerar man att hålet för oljekanalen sitter på rätt ställe. Och att storleken är densamma, utförandet. Och även, mycket viktigt, är att låsklacken sitter på rätt ställe. För gör den inte det, då får man stora problem. Och det är även att ha i tankarna när man monterar lagret. I den nu välrengjorda motorn. För det är ju så att som med så mycket annan mekanik så är det viktigt att det är rent. Rengjort ordentligt när man sätter ihop. Och när du då sätter i lagerskålen, exempelvis i det rengjorda överfallet, så var noga med att du får dit stoppklacken ordentligt här. För annars får du en vevaxel som nyper och väldigt tråkiga konsekvenser. När du sedan monterar lagret så har du ju smort in det med motorolja. Och så ska det här dras i moment. Och då är det av yttersta vikt att man rör vevaxeln emellanåt. Man kan dra åt lite försiktigt först och så rör man och så drar man lite till. Så att man hela tiden rör axeln lite eftersom, så man känner att det inte nyper. Och nyper det, då får man lokalisera vart det är någonstans. Mycket viktigt. Där kan det också annars bli väldigt tråkiga konsekvenser. Nu tar vi och tittar lite längre upp i motorn. Ja, längst upp på motorblocket så finner vi då tätningsytan för topppackningen. Vi finner ju även cylinderfoderna. Och då är det så här att det finns både torra foder och det finns våta foder. Och vi ska prata om bägge två. Och vi börjar med våta foder, vilket sitter i den här motorn. Och när du ska ta ur dina cylinderfoder, då kan man verkligen behöva en avdragare. För att det kan sitta något alldeles hiskeligt. Nu är det redan gjort här. Så här lätt går det inte annars. Anledningen till att det heter våta foder, det är ju det att kylvätska går rakt emot fodret och kyler på så vis. Därav namnet. Och varför väljer man då att byta ut ett cylinderfoder? Ja, dels har vi det här normala slitaget vi pratade om. Att loppet har blivit slitet här för att kolvringarna har löpt så mycket upp och ner. Sedan kan det även vara andra fel på cylinderfodret. Du kan ha så kallad maskätning. Att du har porer rätt in här. Vilket gör att kylvätska rinner in och ner i motorolja. Du kan ha sprickor, längsgående. Och personligen så har jag varit med om några gånger att fodret har spruckit uppe i kragen här.
Väldigt tråkigt. Ja, när du har tagit ur cylinderfoderna och gjort rent motorblocket även där, då är det dags för kontroll. Och då har du ett foderläge upp till och då ett ner till. Och ner till består det av spår där det ligger tätningar. Och där bör man kontrollera så att det inte är avvikelser i form av porer, sprickor eller annat. För de här tätningarna, de ska ju hindra kylvätska från att rinna ner i motorolja. Så det är av yttersta vikt att man kontrollerar det. När du sedan har gjort det, då kontrollerar du upp till. Och om det ser bra ut med ögat, då monterar du i fodret, det nya fodret, utan tätningar. Och sedan är det dags att mäta in fodret. För att på sådana här cylinderfoder så har du ett visst uppstick. De sticker upp lite ovanför den här plana ytan på motorblocket. Och det har ju att göra med att det ska täta bra mot topplocket. Och när du ska mäta in foderna, då kan man ta till exempel en topplockskruv. Många gånger passar ju faktiskt att ta en kolvbult här, så att du får tryck på fodret. Du tar en skruv på var sida tvärs över och så trycker du ner försiktigt. Och sedan så tar du till exempel en indikatorklocka så här. Och så mäter du skillnaden mellan ytan på blocket där packningen ligger och tät yta på cylinderfodret. Och det finns uppgifter på det här för olika motorer, hur mycket det ska sticka upp. Och det får inte sticka upp för lite. Och gör det kan ju ha att göra med att materialet har satt sig i motorblocket. Ibland sätter sig materialet i cylinderfodret och då räcker det med att byta foder. Men om du har felaktigt mått sedan du har monterat det nya fodret, då behöver motorblocket bearbetas och så behöver man skimsa in det nya fodret så att du får rätt uppstick. Har du för lågt uppstick, det innebär att du inte får tillräckligt tryck på topppackningen och därmed ett läckage. Det är även viktigt att man kontrollerar så att det inte är för stora avvikelser mellan de olika cylinderfoderna. Och det finns också uppgifter hos motortillverkaren hur mycket det får vara. När du sedan har mätt in foderna och om allt är bra, då tar du ur dem igen och så sätter du i tätningarna. Och vad gäller tätningarna så ska de ju smörjas med för ändamålet avsedd pasta. I vissa reparationshandböcker, så står det att man kan använda såpa. Men det är inte att rekommendera, då såpa innehåller vatten och man kan få rostskador på fodret. Nej, använd det som medföljer eller anskaffa det som ska vara. Sedan pressar man i foderna försiktigt och så gör man rent. Och sedan är det dags att sätta i kolvar. Och när man ska sätta i kolvarna så använder man förstås en riktig kolvringskomprimator. Så att man inte får trassel med kolvringar som inte håller måttet sen. Det var det om våta foder. Nu övergår vi till de torra. Då ska vi ta ett annat motorblock. Ja, här har vi då nästa motorblock. Vilket jag var klok nog att lyfta upp på arbetsbänken. Så slipper jag stå på knä och prata. Ett block med torra cylinderfoder. Och torra cylinderfoder, det är precis vad det låter som. Till skillnad mot våta foder
så har de här ingen kylvätska som går mot sig. Utan kylvätskan går uteslutande i kylkanalerna i motorblocket. Och cylinderfodret sitter då nedpressat i motorblocket med kontakt hela vägen. Och på så vis så får det kylning. Och jag har tidigare pratat om att det är viktigt att det är rent. Och det är minst lika viktigt här. För att uppnå en fullgod kylning så måste det vara rent mellan motorblock och cylinderfoder. Så att de har riktigt bra kontakt. Och om vi tittar på cylinderfodret som sådant så ser vi att det är en väldigt tunn historia det här. Och det innebär ju att det är med största varsamhet man tar ur de här foderna vid demontering. Har man ingen avdragare som passar, då kan man svarva en tjockare bricka som passar mot här. Och så kan man använda sig av en kraftig gängstång, en hårddomkraft eller liknande för att försiktigt dra ur fodret. Allt för att undvika skador. Vi kan kolla på ett foder som har suttit i den här motorn. Som numera ser ut så här. Här har man ju då använt sig av någon form av tillhygge för att förstöra fodret, för att på så vis tappa spänningen så att det är lättare att få ur. Men det här förfarandet, det medför en stor risk att det blir skador på motorblocket. Och det vill man inte ha. Och tar man och mäter ett sånt här foder när det är nytt, då är det inte alltid alldeles runt. Utan det här anpassar sig efter cylinderväggarna i motorblocket. Så här gäller det ju också att man mäter in väldigt noga. Och när det ska mäta in så att det inte är ovalt, då kan man med fördel använda sig av en så kallad tvåpunktsmätare som mäter på 2 punkter ut så här. Och då mäter man uppifrån och ner och snurrar och tittar så att det inte är ovalt. För är motorblocket ovalt, då får du ett cylinderfoder som är ovalt och du får en kolv som inte passar i. Läckage. Och det är även viktigt att mäta tätningsytan. Och det gäller ju på alla motorblock. Att man har en regel och drar över så här. Och man kan använda sig av bladmått också. Så man ser att man inte har några avvikelser. Utan att det tätar riktigt bra. När det har kommit så långt att motorblocket är godkänt, färdigt att montera saker igen, då är det ju så här att även de här torra foderna har ju ett visst uppstick och ska mätas in. Och de här foderna går ju trögt. Så har det väl monterat sånt här kan det vara svårt att få ut det. Och då är det ju lite tråkigt om man ser då att det är fel mått. Utan då kan man göra som så att man vänder det upp och ner. Och så mäter man in nu. Och det kan man ju göra då med hjälp av bladmått eller något annat. Om allting är bra nu, då är det ju dags att montera fodret. Och då har jag ett litet tips. Och det är ju det att man lägger de här i frysen. Nu kanske man inte har så stor frys. Det beror ju på antalet cylindrar också. Ja, man får väl ta ett i taget om inte annat. Och när man lägger de här i frysen, då krymper de ihop lite. Och har man motorn så att den är i alla fall i några plusgrader,
så är ju den då lite större. Och då går det lättare att sätta i foderna. Men man bör ta ett i taget så man hinner med att trycka ner dem så de inte blir varm och sväller. Och om så inte är fallet, vilket jag sa tidigare, att motorblocket inte håller måttet, då får man ju lämna in det på bearbetning. Och så finns det ju överdimensionsfoder att köpa. Och de här foderna ska ju gå trögt. De får inte gå lätt i. Utan då måste du ju bearbeta. Annars så får du ju en motor som inte kommer att gå särskilt länge. Nu ska vi titta på lite reservdelar. Och det är ju det här. Som är en motorsats ifrån Olsson Parts. Och här har de tänkt åt dig. Om du har bestämt dig för att renovera motorn, då räcker det att du har koll på vilken motor du har och eventuellt serienummer. Det kan vara en diameter på kolvbult eller liknande. Har du koll på det, då fixar de resten. Och sen är det ju så enkelt att beställa. Antingen gör man det via appen så här, modernt, på en telefon eller dator. Eller så kan man ju göra det om du är ute och kör. Och så ser du att det börjar på ryka. Då ringer du en trevlig kundtjänst och beställer en Just det, jag sa ju att man skulle plocka isär motorn först. Hörrni, vi glömmer det sistnämnda. Men kundtjänsten är trevlig i vilket fall. Jag säger så här. Vi ses vidare i nästa film. Tack så mycket. Hej!